ska göra ett experiment där nu så man kan testa fast den här ringen här nu som du går och kör och bara har den så här. Vi får se vad det blir för någonting. Det visar väl sig. Jag kollar spegeln här nu så. Ja, det verkar sitta i alla fall. Vi får se när den där får till den. Om det går överhuvudtaget, jag vet inte. Jag får se om det kan nu.